Tjenare. Idag så ska jag berätta för er kids hur man fake it till you make it. Alltså, först och främst så, när jag såg den här kedjan, då kände jag bara så här, nej men nu är jag klar. Nu kan jag bli kompis med Kanye Drake. Och ett annat litet tips jag har, det är att blanda lite så här Audrey Hepburn med Cardi B vibes. Så att jag körde en tunn silverkedja som hade massa belocker på sig, tog bort dem, snurrade två varv, fick en choker. Sen, om man tycker det är svårt att hitta rätt i smyckesdjungeln, lura människor. Det är inget fel med det. Det här smycket är liksom redan klart. Alltså det är stylat, redo. Och ett av mina bästa tips. Alltså den här kedjan var på tok för lång för mig. Ja, men då gör man så här. Och snurrar man den runt handleden. Så har man världens coolaste armband. Hur bra tips?